Skype boy, landets sikte. Jag skypar med Tilda. Gamla vanliga Tilda. Men vi tänkte typ babbla. Nej men alltså Björn Videblogg, ja! Ja. Medan jag sminkar mig typ. Men du kan säga din kanal. Ja, den heter Miss Tilda 02. Den är... Jag håller på att så här sminka mig nu för jag ska iväg sen till en fest. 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 Vi ska ha fest här. Nice. Hur har din vecka varit? Min vecka? Jo. Den... Du överlevde. Nej men, ja. Jag har bara varit i skolan. Just det, igår hade du disco i min skola. Nice. I 4 timmar. Mamma Mia, är de så långa? Fast det var typ första, så här, för att, ja, typ vår skola heter ni. När vi har det kanske typ 1,5 eller 2. Mm. Dåligt det. Jag har varit i skolan. Och hjälp, nej! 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 Jag glömt en läxbok som jag ska prova på som på tisdag. Den ligger i skolan. Jag ska prova på tisdag och jag har glömt min bok i skolan. Jag har prov på alltså, hinduismen, buddhismen och kristendomen. Ja, det där. Latinspråket. Så, vad har du gjort idag? Ja, idag har jag faktiskt inte gjort så mycket. Eller jo, nej. Jag vaknade, som jag tror alla gjorde. Va? Vaknade du? Ja, det var så coolt. Jag hade gjort det faktiskt. Men okej. Sen, då var min kompisar. Och sen åkte hon. Och så hon skulle typ iväg till något ställe. Sen, så... Jag gick till affären. Och Hansa, jättekul människa, men det var inte så kul. Och sen kom jag hem och då vet jag inte, jag tyckte det var de sociala. Ja, det är det jag har gjort. Intressant. Och sen fick jag det här också. Ja, coolt. Det är min syra, hon har faktiskt gjort det. Ja, det här ska du ta. Det är kul. Vänta, är det där silikon? Ja. Det här är också silikon. Där pratar jag om. Yeah, jag tror att det blir det då. Vad har du på dig idag då? Idag har jag på mig alla kan se i världen. Wow! Ett lite kortare linne, så. Ja, snygg. Var kommer linnet ifrån? JC. Där ska jag gå in. Och sen har jag de här... jeansen, om man ser, från Big Book och ett par strumpor från min familj. Jag har aldrig varit inne på Big Book. En mössa från Smyna. Nice. Kläder. Okej, nu vet jag inte hur jag ska göra så att alla ser. Vänta, vi gör så här. Först ser du det här, det är så här puffig. Så. Så ska ni få se, det är en sån här. Tröja. Så. Jag har ett par gråa jeans bara. Grej. Så. Sen ska jag fixa mitt hår sen. Och sen så har jag fixat mitt smink. Jag har ett halsband kommer på. Det är sånt här kors. Det är lite gulligt. Look at this. Just det, jag har öringen. Det är sådana här såna coola. Det här är vår lilla videoblogg. Lite halvt random. Men hoppas att ni är nöjda. Och nu ska jag gå och göra ordning med mer. Jag ska äta lite och sånt där. Sen ska jag på party. Och du ska på... Var hemma. Här kommer det gäster liksom. Ja. Men vi hörs. Hej då. Säg hej då. Hej då. Hej då.